Men du, om vi fokuserar på... Ska vi äta mindre gris eller vad tycker du vi ska göra? Jag visar snoppen för Annika innan sen. Va? Men varför säger Robert? Det var bara för att jag ville komma liksom bli... Det var inte därför. Ja. Tillbaka till ämnet. Äter du mycket gris själv? Jag såg inget. Ja,